Samsung satsar stenhårt på Windows 8 i år och det är man ju givetvis inte ensam om, men som vi såg redan under deras Unpacked press-event så är det full fokus på Windows 8 i alla plattformar. En av de nya storsatsningarna man lanserar i år är ett ytterligare fokus på All-in-One PCs. Här har vi den nya serien Samsung All-in-One PC Series 7 som kommer att lanseras i två olika modeller. Här har vi 23-tumsmodellen med en 1080p-panel. Sen kommer det även en större modell, 27 tum med 2560x1440 pixlars upplösning. Och tanken här är att det ska vara en stabil, riktig PC med riktigt stationär PC-prestanda. Som i den här, de här modellerna så har vi bland annat en Core i7-processor på 2,5 GHz, en 3770T som ju har fyra kärnor, hyperthreading och hela paketet, 8 GB RAM och liknande. Exakta specifikationer är inte spikat för svenska marknaden ännu, men det är fullgod prestanda i ett slimmat format här i en skärm. Och fokus med de här systemen är att man ska ha dem, man ska kunna ha dem överallt enligt Samsung. I badrummet, köket, vad man nu känner för. Och tanken är att man även ska kunna använda dem på olika sätt. Vi har ju multitouch, 10 fingrar. Ska vi se här. Vi kan bläddra genom olika appar och liknande. Det här de klassiska demonstrationerna för Windows 8. Men förutom vanlig touch så finns det ett trådlöst tangentbord, en trådlös mus och sen har man ett litet S i skjortan, men också som är handrörelser eller gestures. Det är att man har en liten kamera här uppe, så att om man kanske står i, ja, vi kan tänka oss, står i köket, har bakat eller någonting och inte vill kladda på varken tangenter eller skärm, så ska man kunna styra det här med sin hand och rörelser. Som vi ser här, nu har jag fått upp en hand här i bild som jag kan då använda för att göra olika rörelser. Man ska kunna, som ni ser här, så kan jag dra åt sidan, föra upp en knuten näve, så kan jag växla mellan olika applikationer. Så det finns lite olika sådana handrörelser som man kan styra, ja, hela systemet med. Och i kombination då med mus, tangentbord och touch så hoppas Samsung att det ska kunna utöka användningsområdet för de här systemen. Så att någon gång i slutet på oktober med Windows 8 lär vi se de här maskinerna, och vad det verkar så är Samsung absolut inte de enda som satsar på tablet, men eller förlåt, på All-in-One PCs. Så att det ska bli spännande att se hur de står sig mot konkurrensen.